välkommen till Frälsningsarmén i Oskarshamn och en ny andakt härifrån. Dagens tema är Jesus, vårt hopp, den här söndagen. Jag ska läsa ett bibelord för dig som just handlar om och beskriver hur en människa får uppleva, han får möta Jesus och får också uppleva ett nytt hopp, ett nytt liv. Jag ska läsa ifrån Johannes evangeliets femte kapitel och jag läser de första 9 verserna. Och här kommer du få möta en man som kanske har känt sig hopplös, fullständigt utom all räddning. Och han var till och med kanske känd som sån under sin tid i Jerusalem. Jag läser ifrån Johannes evangeliets femte kapitel. Lite senare gick Jesus till Jerusalem under en av de judiska högtiderna. I Jerusalem, nära fårporten, fanns en damm som på hebreiska kallas Betesda. Och den har 5 pelargångar. Många sjuka, blinda, förlamade och andra handikappade låg i dessa pelargångar och väntade på att vattnet skulle komma i rörelse. En Herrens ängel steg nämligen ner då och då i dammen och rörde om vattnet. Och den första som steg ner i vattnet sedan, det blev omrört, blev frisk, vilken sjukdom han än hade. Och en av dem som låg där var en man som hade varit förlamad i 38 år. När Jesus såg honom ligga där och fick veta att han hade varit sjuk så länge, frågade han honom: "Vill du bli frisk?" "Herre," svarade mannen, "jag har ingen som hjälper mig ner i dammen när vattnet kommer i rörelse. Medan jag fortfarande är på väg hinner någon annan dit före mig." Då sa Jesus till honom: "Res dig upp, ta din bädd och gå." Genast blev mannen frisk. Och han tog sin bädd och gick iväg. Men detta hände på sabbaten.
Ja, fascinerande ord, eller hur? Kan du tänka dig in i den här mannens liv? Har varit sjuk i 38 år. Var säkerligen känd som just en sjuk människa. Kanske inte någon som man räknade med. Kanske någon som man tittade bort ifrån. Vi vet inte. Men vi vet i alla fall att han var med om ett möte med Jesus. Han fick möta Gud själv. Och det kan ju också du få göra idag. Jag ska läsa några rader ur en bok. Den är skriven av Richard Foster och den heter Liv med Gud. Och han beskriver med några rader just det här. När en människa får möta Jesus, får möta Gud själv och någonting händer som blir en total förvandling i just den människas liv. Han skriver så här. Guds röst gör sig hörd genom hela människans historia med samma tillförlitliga löfte. Jag är med dig. Budskapet kom inte till oss som ett intellektuellt påstående vi måste ta ställning till. Det kommer inte som en del av en akademisk lära förpackad för teologer. Och inte heller som ett abstrakt påstående om övernaturlig aktivitet i någon himmelsk sfär. Nej, den verklighet som breder ut sig för våra ögon gör det i häpnadsväckande detaljrikedom och förmedlas genom verkliga erfarenheter, gjorda av individer, familjer, stammar, städer, länder och generationer. Och om igen så upprepar Gud sitt löfte att vara med oss. Ja, så kan man ju beskriva just det som den här mannen som har varit sjuk fick uppleva. Och där så hände det väldigt mycket och det är de sista raderna, den sista versen som du lyssnade till i 9:e versen. Så finns det en liten nyckel till också allvaret i det som Jesus gjorde på många, många sätt. Det stod ju så här ifrån 9:e versen. Men detta hände på sabbaten. När vi läser Johannes evangelium så i första kapitlet så får vi en utläggning av själva boken, själva evangeliet. Och sen i kapitel 2-4 så får vi läsa om hur människor blev intresserade av Jesus och fascinerade av hans mirakler. Men sen kapitel 5-7 så ändras den här nyfikenheten mot ett slags motstånd. Och intresset, det blir istället till grunden för en förföljelse av Jesus. Och det som Jesus gör här i de här raderna, det är just att han pekar på och han trycker på att han själv är herre över sjukdomar, men han är också herre över sabbaten. Och sabbaten, det var ju instiftat av Gud och fanns med i budorden till Mose. Och det handlade inte om att Gud skulle ta ledigt. Och människorna som Jesus rörde sig med, de lärda i staden, de skulle ju aldrig komma på tanken att säga att Gud borde ta ledigt en dag. Utan alla förstod ju att Gud tar aldrig ledigt. Gud verkar alltid. Men det som Jesus gjorde provocerade dem att också tvingas faktiskt acceptera faktum att Jesus är Gud. Och han säger själv att när fadern arbetar så måste han också arbeta. När Gud rör på sig, när Gud välsignar sitt folk så gör också Jesus samma. Det finns några saker som också är tydligt i de här raderna och de här versarna. Att det här sjukdomen som mannen bar på, den var ju ingen fejk. Han gjorde sig inte till bara för att försöka få lite uppmärksamhet. Utan i 38 år hade han släpat sig fram och tillbaka i livet. Det var allmänt känt. Och en annan sak som också är väldigt tydligt i texten, det är att Jesus verkligen helar honom. Han säger inte bara, ja, nu har jag bett för dig, så nu får vi se hur det går. Du kanske blir bättre, du kanske kan gå på något rehab någonstans. Kanske så kan du slippa just den här graden av sjukdom
och ändå kunna leva ett bättre liv. Nej, det finns ingenting av det. Utan det var ett totalt, fullkomligt helande. Han blev fullständigt frisk. Han tog sin bädd och gick därifrån. Den här mannen, han hade ju säkerligen tro. Annars hade han inte valt kanske att ens berätta om sitt behov. Men han gör någonting annat också. Han berättar om att ja, jag ligger ju här därför att jag egentligen inte får någon hjälp ner i vattnet. Jag får ingen riktig hjälp i min situation. Utan han ändå vill klaga lite. Och det får man väl göra. Har man varit sjuk i 38 år så kanske man ändå kan få kosta på sig just detta. Att få klaga lite. Men Jesus ser ju inte det, till det. Utan han ser till mannen. Han ser till människan. Full av brister. En vanlig människa. Drabbad av sjukdom. Men han förbarmade sig över honom. När vi sen kommer till det här med sabbaten. Så lite senare, om man skulle fortsätta att läsa i femte kapitlet efter vers 9. Så genast så får ju Jesus mothugg. Och man säger, hur kan du våga arbeta på sabbaten? Man går på mannen också som kom och bar på sin bädd. Han arbetade ju då, tyckte man. Och han sa att, nej men mannen som helade mig, han sa att jag skulle göra så. Och Jesus lite senare pekar då tydligt på detta. Vem är han? Ett centralt tema i hela Jesu jordevandring. Vem är han? Jo, han är Gud. Han är Herren, vår läkare. Det namn som Gud också sa till människor att kalla honom. Han är också vår läkare. Han är Herren, vår läkare. Och så var det också med Jesus, samma Gud. Och han helar och han upprättar på det sätt som ingen annan kan. Så idag, min vän, om du känner dig hopplös, om du känner att den där diagnosen som läkaren gav dig, att det är ingen som kan göra någonting åt det. Då finns det en som kan och som dessutom vill, därför att han är Herre. Så när du drabbas och lever i det som du har, så finns det en verklighet som är verkligare än det som du ser just nu. Och den verkligheten vill säga till dig att Jesus är ditt hopp. Han är ditt hopp. Och då så kommer du också att kunna bli hjälpt. Vi ber tillsammans. Tack Jesus att vi får lägga oss inför dig. Tack att du ser oss precis så som vi är. Och nu vill jag särskilt be för den som lyssnar och ser det här. Som är sjuk. Sjuk till sin kropp. Som är hindrad att leva fullt ut. Nu ber jag här att du lägger dina händer och du uttalar helande och läkedom över den personen på samma sätt som du gjorde med mannen där vid dammen. Tack Herre att vi får förlita oss på dig. Tack att vi aldrig ska behöva sluta och drömma och längta efter vad du vill ge oss i verkligheten. Det ber vi om i Jesu namn. Amen.